Här så har jag triangeln ABC och i den triangeln så är längden AC lika lång som BC. Så den där sidan är lika lång som den sidan. Och punkten D är mittpunkt på AB, så mitt emellan AB så har jag en punkt D. Så visa att triangeln ACD och BCD är kongruenta med varandra. Så då ska jag rita en linje mellan C här och rakt ner. Ska se om jag klarar av att göra det. Så. Där den här längden är lika lång som den längden. Så här har jag punkten D här då. Så. Okej. Kongruenta trianglar. Då ska jag visa då att alla sidorna är lika långa i de här trianglarna ADC och BDC. Jag kan ta och färglägga de här båda trianglarna. Kanske man ser lite bättre hur de här ser ut. Så där, här har vi de här båda trianglarna då. Okej, den här längden på den sidan och den längden på den sidan, de är ju lika långa. Så jag vet här då redan från start att AC är lika lång som BC, sådär. Och längden DC eller CD, CD i den här lila triangeln, den är lika lång som CD i den gröna. Så jag kan skriva så där. Och sen så visste jag det att den här punkten D, det var mittpunkten mellan A och B. Så det betyder att om den här sträckan är L lång, då är den här sträckan hälften så lång, alltså L genom 2. Och den där sträckan är L genom 2. Alltså är den sidan lika lång som den sidan. Så AD är lika lång som BD. Och alltså eftersom att jag hittat då sidor som är lika långa i respektive triangel, så är alla sidorna lika långa. Lika stora i de två trianglarna. Och det är alltså motsvarande sidor. Inte alla sidor. Motsvarande sidor lika stora i de två trianglarna. Alltså är det kongruenta. Kongruenta.